Pokémon. Del 3. Inte 2. Som rimmar på 2. Men vad jävla, kan du inte gå igenom här jävlarna? Ja, välkommen till episode 3. The quest for getting through the moon. Land! Kom igen! Jag får fan mina mig runt. Hjälp mig så sönder blocket där. Eller är det bedrock? Ja. Kanske dirt här under. Move, bitch! Mm. Aj! Förlåt, jag försöker boosta dig fram! Ah! Snällt. Åh, jag är fri! I'm free! Åh, jag är i början. Ja, men vi kutar igenom det snabbt. Det går prima. Åh, fuck, det är en liten babyzombie. Fuck, liten babyzombie. Liten babyzombie. Liten babyzombie. Ingen tog. Kuta en babyzombie! Babyzombie. Jag orkar inte mer där. Vart är du då? Jag dog, jag typ är vid första staden. Jag springer tillbaka snabbt. Nej, jag teleporterar till mig bra. Jag vill inte fuska. Men vad fan! Upps. Upps. Du är så jävla värdelös på det här. Det du behöver göra i TP Terrios. Är det så jävla svårt? Det var akut, ja. Det var snabbt. Vi är typ i andra staden nu och sen är det bara typ gå typ 2 steg så vidare. Det är inte kul. För mig är det. Det är så svårt bara. TP fucking Terrios, det är inte så himla svårt. Jag gjorde TP Terrios direkt stående av misstag. Men fan, jag bara skriva ett namn nu. Men jag glömde bort det. Ja, men jag är typ där, du kan typ TP mig. Jag är typ vid sist typ den vägen där. Här, nu är tillbaka. Där skulle vi någonstans, nu igen. Vi var här va? Nej, det var där. Okej, okay, vad hände här nere? Inget. Vad händer om man klättrar upp för den där stegen? Jag vet inte, för det TP'de mig till dig. Vad kör jag sen? Nu tar vi det lugna här va? Ah. Var det mitt fel? Oh, här finns det fråga. Is there an of... is this... ja. Oh, vad känns det? Oh, Firestone. Fast det är en fake, så jag tar en riktig. Ja, men... vad? Det är bara jag som hittar. Okej, då. Firestone. This is not cheating, okej? Okay? Vi kanske borde sätta ut en chest som så här vid boxcentren och sånt. Mm. Så vi kan ha mer. Eller så typ till nästa avsnitt kan vi göra det. Mm. Så kanske vi kan lägga till backpacks. Så fuskar vi fram till backpacks bara. Oj, nu har vi gått fel håll. Get a gravel. Vi kan gravel. Jag har gjort allt det där. Nu laggar du. Du typ... bräcknäs. Var det här det sprängdes eller? Nej, det... åh, han vet alltså. Oh, jävlar, jag har typ så sändan. Fan, är det ont i ögonen? Kolla på den. Nej, jag missar. Jag gick upp i level 17. Jag gick upp i level 17 också. Okej. Okay. Lite att gå upp igen då, för det här är antagligen fel va?
Åh! Oh. Fel potion. Vart ska du? Han är min. Det här är antagligen fel ju, för vi typ... finns ingenting att göra med här. Fast nu är vi fast här. Ja, vi måste jag rinner på min Pokémon. Åh oh, jävlar, kolla snacka! Flying is not enabled on this server! Ja. Nu är jag tillbaka. Flygning var inte tillåtet på denna server. Nej, det var det inte. Nej, det var det absolut icke. Vänta, där har vi kärin. Okej, vi kollar det andra huset för nu typ. Jag vet inte ens vad vi ska, för det var så länge sedan jag körde Jota. Oh my god. Vad är det här? Fuck it. Jag tänker vi kör helt legit faktiskt. Ja, men det är Minecraft också. Åh, oh, det är en plus ljus. Plus är ju plus. Åh! Oh, alltså. Good. Ja, oh, här var jag inne nog. För jag har typ bytt ut boxen här. Okej. Okay. Secret one cookie. What is so important about this unknown? Let's unlock the secrets on the unknown. I decided to report to Professor Strike. Min total evolverar. Till vilken väg? 18. Mm, nice. Men det laggar ganska mycket så jag ser inte ett skit. Nu händer grejer. Det är en krokona. Kasta ut den, vi får se. Kom igen. Krokona! Mm. Min kommer, den kommer vara så fett liten. Ja, min är... ja, sådär. Ska man! Men vi ska väl vara bättre på grottan. Okej, okay, låt mig vägleda grottan så lovar jag att vi kommer komma vidare. Visst. Jo, men ja. Det här är avsnittet att vi testar och kommer ut ur en grej. Som sagt, jag tror, vet inte om vi sa det i avsnitt 1. Men det kommer bli mycket svårare den här gången. Ah, fanns det mer där borta? Såg inte jag. Du, här kom ni innan ju. Ja, vet du, men plats. Ser du? Där är hemligheten. Hur kom jag upp dit då? Ja, oh, det var här man skulle lägga ut levern. Men jag hade en lever, men jag råkade ta sönder den. Så jag tar fram en lever igen. Vi är not cheating. Vi är not cheating. Ni såg att jag hade en lever, folk. Vi är not cheating. Vi är not cheating. Jag tror inte heller ni skulle veta vilket typ få avsnitt. Jag bara, vad fan ska vi göra här? Okay. Var ska du? Jag vet inte vad vi ska nu. Vi ska, vad ska vi nu tror du? Jag antar en upp nu för vi typ drar. Åh, oh, men det här är något hål. Oh, what the fuck är det? Där. Ja nu. Alltså typ adventure map på Pixmon. Det här är ingen adventure för Pixmon ju, men det skulle bli så mycket bättre om man kunde typ välja vad man kunde spåna Pokémon. Åh, oh, här var någonting. Jag tror vi måste upp nu, för nu seriöst vet jag inte vad vi ska göra. Sluta mobba mig, för fan. Jag ska bara sätta min mic lite närmare. Alltså det räcker, den är tillräckligt nära. I went to a plus.
Vadå? Kangaskhan överallt. De har jävla parad här. Kangaskhan, Kangaskhan, okej. Åh, de här kan vi ta rätt så lätt, för de är eld ju. Oh! Ja. Finns en till bakom. Jag ska ta den där Kangaskhan. Oh, kom igen nu, Water Gun. Han är level 49 och han dödade mig. Varför? Jag vet inte, det är ett mysterium. Aj, fan. Ja, det är sjuk. Aj. Jag bet min munblåsa. Med jag bet en jävla munblåsa. Bet din munblåsa med det hostade. Mm. Det är ju fett sjuk. Ja, det där såg fel ut. Det som Tota typ slickade på Janta. Pocahontas. Det var exakt det han gjorde. Det var hans huvud typ så var sådär konstigt, du vet. Mm. Och han stod under mellan benen på honom. Så. Åh, nu kommer jag utvecklas också. För jag är level 18. Level 19 till mig. Level 20! Det gick upp 3 levelar, what the fuck? Ice fag. Vilken kan jag ta bort? Scratch, tycker jag. Scratch bort. Ha? Åh fan, coolt det ser ut med dem i Valva nu. Åh, inte för mig. För mig är det rätt coolt, för det typ... Åh, det var coolt. Det tar väldigt lång tid, typ. Mhm. Åh, vad lite han blev. Han blev pytteliten nu. Okej, vart fan ska vi? Jag tror vi ska genom den här porten här, du vet. Den här som du stod bredvid, typ. Stopp och belägg! Du måste betala 5000... Ta han! Ja. Hur fan kan du pilla 20? Jag vet inte. Jag behöver hila. Ja, jag sticker också. Det här kommer inte bli ett kul avsnitt. Nej, verkligen inte. Men efter till nästa avsnitt så kör vi då att vi fixar backpacks. För det är moddet. Det behöver vi. Mm. Healer is bussy. I am bussy, bussy, bussy healing every day, man. Okej. En Lydian. En Lydian. Och en Golbat. 2 minuter kvar av inspelningen. Kom nu, vi går tillbaka till det där stället på innan. Vänta. Jag kommer inte ihåg var vi kom ifrån. Här kom vi ifrån. What the fuck hände? Alltså. Jag tror jag vet varför som vi ska. Mm-hmm. Kom till urinet igen. Mm-hmm. Kom nu. Kom till urinet. Okej, okay, skit i urinet. Men jag är här. Welcome to my... jag såg ett hus innan som hade... ett hus. Och vad är det här? Oh my god, jag hittade någonting. En ekins. Oh jävlar, det var level 18. Åh, det är en chest bakom. Kolla bakom dig. Mm. Vad var det i den? Vad var det i? Wow, much wow. Such good. Vad var det? Var det bara det? Ja. Ja, tack. Jag tror jag vet inte vilken stad vi ska till ens. Ja, nu ska vi se det då. Så tack för att ni kollade, och i nästa avsnitt ska vi
vi ska vara vid en annan stan innan vi börjar spela in. Mm-hmm. Och sen ska vi fixa backpack. Vänta. Vadå? Da. The secret is cookies can be difficult to find. Det var hemligheten, kom igen nu. Ja, okej, okay, om det var den andra. Vänta. Men vänta, nu är vi bara andra sidan. Fuck! Fuck!